Den nuvarande kyrkan i Dagstorp är i mitten av 1800-talet av Stockholmsarkitekten Johan Erik Söderlund. Han blev senare bland annat slottsarkitekt och tillförordnad hovintendent men innan dess ritade han många byggnader, både kyrkor och profana som exempelvis en del av Karolinska institutet. Dagstorps kyrka uppfördes på samma ställe som den gamla medeltidskyrkan den gamla kyrkan dokumenterades och uppmättes noggrant av bland annat domkyrkoarkitekten Carl Georg Brunius och Nils Månsson Mandelgren och tack vare detta vet vi mycket om den gamla kyrkan, som var helgad åt Sankt Andreas. När den nya kyrkan uppfördes såldes material och inventarier enligt uppgift på auktion vilket gjorde att föremålen spreds över bygden och hamnade i privat ägo. Ett antal föremål skonades dock, däribland förutom dopfunten även kyrkklockan som jag återkommer till. 1937 genomgick kyrkan en omfattande renovering under ledning av arkitekt Oskar Persson. Bland annat sattes trappstegen i vapenhuset igen och en ny uppgång ordnades till tornet inifrån orgeläktaren. Oskar Persson ritade också en ny predikstol, liksom altaranordningen. Altartavlan, målad 1937 av Gösta Nordal föreställer Kristi Himmelfärd. Det tidigare altarkorset är numera placerat på kyrkans dopaltare, efter att det fram till 1937 stått på högaltaret. Från den första kyrkan kommer bland annat dopfunten i sandsten som är från 1100-talet. Det tillhörande dopfatet av driven mässing är ett 1500-talsarbete från Nynberg med en framställning av Adam och Eva. I kyrkan finns två målningar föreställande dels Maria med barnet och dels denna Jesus med den sörjande Maria. Tavlorna är målade på 1930-talet av Anna Maria Persson som även arbetat med keramik och formgivit flera möbler och studerade bland annat hos Karl Malmsten. Anna Maria Persson är född och begraven i Dagstorp. Orgeln byggdes 1937 av dansken Torben Frobenius från Kongens Husby utanför Lyngby i Danmark. Den tillbyggdes senare i en tid när man började titta tillbaka på barocktidens klangideal och därför återfinns här en del av barockens ljud. Orgeln fick en rejäl översyn hösten 2003 av orgelbyggare Anders Sellström från Lund. Den gamla kyrkklockan tillverkades 1601 och kommer från klockstapen som fanns vid den förra kyrkan. I manteln finns ett antal hål som fyllts igen med bly. Enligt en gammal sägen skulle en dansk kung krävt att man tog bort en del av malmen i Dagstorps kyrka eftersom det kraftiga ljudet nådde ända till Köpenhamn. Den nya kyrklockan är från 1979 gjuten av V Staaf.